Kalle Pedal, vem fan kan heta Kalle Pedal? Men Kalle P vet alla vem det är. Så jag menar då Karl P Dahl, va? Det blir Karl Pedal. Det är ju rock'n'roll på skånska och med så jävla mycket känsla. Det är någonting som exploderar i en tid när man inte riktigt är beredd på det. Sveriges i särklass galnaste skåning, Karl P. Dahl och hans orkester. Han hittar ju de där sexuella symbolerna på svenska och på skånska. Han hittar ju orden för det. I sin totala minimalism så rockar det. Kalle skrev, man bara gör någonting. Man bara bestämmer sig, så gör man det, så finns det liksom inga hinder. Hallå, morsan. Åh, nej, jag kan inte. Morsan, det här är så.